Christ, motherfucker! Åh, som du säger du! Jo, men hur läggs man som Svampe och välkommen till en ny liten video. Idag ska jag, en vän av Ludde, aka Ludse på YouTube, med en Sirius. Hallå där! Jajamän, tja mannen! Alltså, det här kommer bli så king, för alltså... Alltså, man får bara köra Sirius, alltså Sussen eller Sirius eller Susse, vad fan man vill. Man får köra med Sirius och med Smoke, inget annat, och sen ska vi köra på den här labyrintbanan. Och alltså, det här kommer bli hur king classic som helst, alltså. Det kommer bli så jävla nice. Så, ja, skitsamma, så vi ska bara hoppa rakt in i gamet. Och så glöm inte att lämna en fet jävla tumme upp nu, så tar vi hem den här vinsten. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya, för vi är väldigt nära 20 lax subs. Och det vore riktigt nice om vi nådde det. Så alla som ser den här videon, prenumerera nu, gott folk, så når vi 20k subs. Okej, nu kör vi. Man måste köpa Smoke och Sirius. Okej, man får slänga iväg digen. Så man får använda Smoke och Sirius. Men det finns massa digen, så man måste ändå plocka upp. Alltså, det kommer... Okej. Ja, alltså det här kommer bli så jävla nice. Och ja, det är liksom... Det är, NVN troll mode typ, om ni fattar. Du bara kastar ett massa smak som en gång. Vad fan. Tja! Här igen! Vi har unlimited ammo. Man kan spamma Sirius. Nej! Det var ju min kill! Nej, det var det. Alltså, den här banan är fan läskig alltså. Skjut på 3. 1, 2, 3. Wow, man hörde inte. Tja! Såg du mig? Det här är så fucking läskigt alltså. Yes! Hur fan vad rädd jag blev, what the fuck? Jag var bakom dig hela tiden? Nej, jag såg det precis när jag kastade skott. Alltså det här, okej, det är fan svårt alltså. Nej. Tja! Vad gör du där? Jag hade inte köpt den. Åh herregud. Det där är för fan fysom, jag hade inte köpt den. Nej, det är bullen, men hur fan kunde du spåna? Tja! Nej! Det är typ så asmånga. Tja! Nej! Va? Du skadade mig först bara. Du skadade bara mig. Ja, alltså jag kan inte förlora mot Ludda. Han är MGE. Han är MGE. Det har ju verkligen med bra mot. Ah. Du är fan efter det. Typ. Men nej! Alltså, va? Jag fattar inte. Det är bara skriva chatten om ni tycker bäst liksom. Men vi har ju den proffset här alltså. Yes, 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 det är så viktigt. Jag ser dig. Jag såg dig där. Jag hörde dig. Vad fan du är där? Vad fan gör du? Åh, jävlar, du skadade mig. Nej, jag taggar dig 84. Nej, jag taggade dig, vad fan. Du sprang vuxen ut och spammade va? Ja, jag såg att du gjorde det. Nej, men det är så att du inte når den så där långt ifrån, ändå bara spammade. Nej, jag vet. Jag taggade dig. Jag hörde dig. Fan. Oh, men vad i helvete. 8-3. Nej, nu jävlar, nu vänder vi det här. Nu vänder vi det, okej? Okay? Yes! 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 Nej! Fan vad du smokar alltså. Åh! Jävlar! Fan vad nära det var! Åh herregud! Det här kan jag bara skita på mig alltså. Ah, jag träffade med smoken! Vi skjuter det här fast vi vet. Jag ska försöka ta smoke på dig. Jag ska också. Du har typ 99 HP va? Jag träffade dig! Yes! Nu är jag T då, så nu kör vi. Jag är T-spelare, så let's go. Vad fan? Gud att jag bara jagade på backa. Åh, jag var på en rädd alltså. Christ, motherfucker. Som du, säger du. Du var fan, det är inte surprise, motherfucker, säger du. Åh, wow. Någon blev ägd. Vad fan stod du? Du stod i smoken och gömde dig, den där jävel alltså. Nej. Jag träffade dig! Va? Jag träffade dig ju! Wow!
Ja. Nej, jag trodde inte du såg det där för jag bara... What the fuck? Samuel. Jag ser dig. Nej, det gör inte. Jo, vet du det? Åh, jag såg dig! Jag såg dig! Yes! Yes, yes, yes! Det där var så bra spelat av mig, alltså det var riktiga taktiker där, alltså det är ingenting man bara... Ja, grym alltså. Jag vet alltså, det är ESL nästa alltså. NEJ! Tja. Ohoho! Get fucking wrecked you! Jag är proffs på det. Trolla är min grej liksom. Du kanske säger nej, men jag säger ja. Fuck, jag var inte beredd på det. Jag hade min digel uppe typ. Det där är bara timing. Du är inte bra alls. Du suger, eller det? Oh, shit. Du såg mig. Var du där? Va? Jag var 100 på att du var där. Nej! Wow! Yes, du trodde alltså, inte att du pusha va? Nej, jag höll i smoke, du har resa grejen. Jo, jag trodde det. Jag tänkte pusha först. Sista rundan, kanske. Men jag känner att jag kan ha det också. Nej. Vad fan? Ej. What the fuck? What the fuck? Vem är det där? No, vem fan? Oh, ja. Nice. Hey, du kan kicka och ta call out och sen kick player. Fast det är du som... Nej, men det är alltså, som hade ditt lag. Ah, gör okay, det bara. Okay, innan, okay. Innan vi kör om. Gör det bara. Lol. Oh, nej, det är inte slutet. Det är inte slutet. Yes! Fuck, jag sköt dig! Jag alltså, wow! Jag tyckte jag sköt dig, alltså jag tyckte jag sköt dig. Ja, skitsamma. Det var allt för den här videon, hoppas att ni skulle på något sätt. Det var fan riktigt kul att spela in, det var riktigt kul att spela. Fan, jag har alltid, jag har luddat tänkt så att vi ska spela in någon såhär, One vs One med troll mode. Så det blir lite troll mode idag, hoppas att ni tyckte det var roligt. Om ni tyckte det var roligt, glöm inte att ge en fet tumme upp. Och Ludde också en youtuber streamer om ni inte visste det, så länka till hans shit finns down below. Mitt shit, vad snackar du om? Ja, men vad fan. Det får så bra, syns vi i nästa video. Peace.